Debattbilen. Yeah! Hej! Hej! Välkommen! Tack! Hej hej! Tjena! Hej! Bältena, ja! Bältena, ja! Yes, då kör vi! Okej, vi ska prata om jämställdhet lite grann. Mm. Vill ni ha jämställdhet? Förstås. Det är så underligt för att man tycker ju att jämställdhet skulle borde vara en självklarhet, eller va? Men sen måste man alltid på nytt liksom tala om det och förklara varför det är så viktigt. Så klart vi ska ha jämställdhet. Vad tänker ni göra för att få det då? No, det går ut på det att alla människor ska ha samma chans i vårt land. Oberoende var du bor, hur rika dina föräldrar är, har du kanske någon handikapp, vilken religion du är. Så det går liksom överallt, det är så jag tänker på jämställdhet. Och vad säger du? Jag håller med Silvia, sen helt konkret så kan man ju tänka på det där kvotering i företagsstyrelser inom sådana det där områden där det inte finns kvinnor i ledande positioner, utbildningen och sen den här 6+6+6-modellen som vi i Centerunga föreslår. Jämlikare det där vård om barnen och det där arbetsfördelning i hemmen. Det här tycker jag var en jätteviktig poäng, det där att kostnaderna för att vara föräldrar, de måste vara mer rättvist gå mellan mammorna och papporna eller vilka föräldrar det finns i familjen. Jag tycker det är jätteviktigt, jag tycker det är jättetufft att många partier i det här valet talar om samma 6+6+6-modell för att det skulle vara ett steg framåt. Men gör Centern som parti det? Ja, vi i Centerunga står helhjärtat bakom 6+6+6-modellen. Men här kommer vi till det att unga är oftast fiffigare än själva partiet. Så här hoppas vi att själva partiet tar exempel från ungarna. Ja. Centerunga är en bra integrerad del av partiet. Jag skulle inte vilja se en skillnad på göra en generations det där konflikten. Men, det här. Men nu i riksdagen så motsatte ju sig Kepu just för att vi skulle kvotera föräldrapenningen. Vi motsatte oss det att vi det där begränsar omfånget på det där föräldraledigheten för att vi tror att problemet ligger på arbetsmarknaden och inte i hemvårdsstöd och att familjerna gör de bästa besluten själv. Fint. Den här delningen av hemvårdsstödet, hade inte den gjort det väldigt svårt för vissa familjer? Då, inte tror jag det. Jag tror att det skulle vara på riktigt, för det finns ännu också såna branscher där männen, papporna till exempel, kan ha svårt att säga på arbetsplatsen, jag vill bli hemma med barnen. Att det finns en maskulin, såna machokultur ännu på många sätt. Så jag tror att det skulle liksom fört det framåt. Jag ser att det skulle konkret påverka kvinnans euro om vi skulle ha gjort det. Jag tror inte på det för att man skulle inte ha gjort några ekonomiska vinningar på det här. Jag tror som sagt att det är i arbetsmarknaden problemet egentligen ligger. Sen tror jag också det att det där, det är inte praktiskt taget möjligt om vi tänker på hur mycket låginkomsttagare och familjer vi har i det här landet. Så det där skulle de ju det där förlora en enormt inkomstbortfall. Jag tror inte att det handlar där om attityder och arbetsgivaren. Sen det där så tror jag också... Ja, nu slutar jag. Kan du spela ukulele? Nej. Nej, inte jag heller, men... We all live in a yellow submarine. Nej, debattbilen! We all live in debattbilen. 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 Yeah! Ja! Det var ju helt galet. Om vi pratar ännu mer om lönerna. Rent konkret, hur ska ni se till att kvinnor och män får mer jämställda löner? En sak är det att kvinnor och män måste vara jämnt representerade inom alla sektorer inom arbetslivet. Sen andra tror jag på det med utbildning. Att man inom utbildningen helt enkelt tar fram ett könsperspektiv. Och sen också att ni i medien som det här unga journalister måste också se till att när ni intervjuar en där sakkunnig så väljer ni inte alltid en gubbe. Men är det sånt som ni i riksdagen kan påverka? Förstås kan vi. Men där ser vi just den här liksom, det är ett strukturellt problem. Och det här som du säger om medierna, och de här, man ser det ju i riksdagen också. Om det talas om ekonomi eller sådana stora, allvarliga frågor, så det är alltid män som talar. Och sen när man tittar, varför är det så till exempel i plenum, så för de största utskottena så är ordförandena män. Så liksom därifrån kommer det att det är de som får taltid och så ser det ut att det är bara gubbarna som talar. Och det här är liksom ett problem att det går helt i strukturen. Därför tycker jag att man ska fundera på att kvoteringar till exempel i arbetslivet, till exempel i regeringar för styrelser eller bolag. Skulle man borde ha en kvinnokvotering, skulle det hjälpa till det att vi skulle komma till ett mer jämställt läge. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kom hit till bilen. Ja, tack ska du ha. Yes. Ha det så bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då. Debattbilen. Yeah.